blev det inte så. Nej, vi kör grillat istället. Grillat kött är väl lite godare än rökfisk. Äntligen framme. Va? Era favoritkusiner här. Alltså, vad fan? Fan, han är verkligen här. Det har låst, va? Eller? Vad fan, de skulle ju vara här. Han försvann där nu också. Skönt. Fan, fönstret! Skönt, spring, spring, spring! Han du! Vems mobil? Då hörde jag väl fel då. Hur gick det? Knät känns bra. Men jag skiter väl i knät? Alltså, hann du stänga av telefon? Ja. Reservnyckeln. Det är lugnt, jag har fixat. Minns ni när han tog din tandborste och byggde om till en elvisp när bara gick sönder alltså? Ja, han var ju galen. Men vi kanske kan släppa in honom. Vi ska ju bara vara här över helgen. Ja, det är sant. Det blir ju inte som 5 veckor. Nej. Som sist. Hörrni, det ser inte så bra ut. Vad var det för något? Ja, men alltså, han prankar ju oss bara. Det där gör han ju varje år, det vet ni ju. Cool bild du lade på Instagram när han prankar. Nu se. Här. Är ni kolla hit då? Ligger han fortfarande där? Ja, han ligger på samma plats. Alltså, vilket tålamod. Han är ju legat där en timme, ska vi inte kolla till då? Ja, men vi gör det. Kom. Hörru, skärp dig nu. Kom in på en fika. Kul att du är här. Måste ta en till bild på Insta. Prank time. Så. Ja. Alltså shit, han har ingen puls. Va? Död? Vadå ingen puls? Jag står ju här. Ja, alltså jag tror det. Shit. Vadå död? Jag står ju här! Vadå? Hallå? Oj. Alltså, shit, vad ska vi göra? Har jag lagt upp en döing? Alltså... Men jag är inte död, jag står ju här! Alltså, vi måste ringa någon. Igår, hämta nu mobilen. Men vad fan, är jag osynlig eller vadå?